Hej Ola. Bra, ni har träffats. Det här är min lilla syster Annie. Inga ligger med varandra här i kollektivet. Ska du bo här? För de som är loss i livet. Ja, man kan inte vara tillsammans med någon bara för att sex är asbra. Du postar ju fortfarande din tvätt i mamma. Så. Det var en gång. Vad stor jag har blivit. Alltså, inte tjock. Eller liksom. Nej. Ja. Så, om man ska ligga med mig så vill jag att det ska vara en upplevelse. Om du ska bo här så är det viktigt att du vet att ingen rör någonting från min hylla i kylen. Erland, det var granne. Robert Acosta, instruktör. Annie, du flörtar väl inte nu va? Jag kan inte höra hur du älskar mig som en bror. Hon borde vara ihop med dig. Det är Annies kompis. Vad spelar det för roll? Nej, nej. Hallå. Go Annie. Titt. Men jag kan bara inte hitta det. Skitsamma. Hej pojkar. Hej. Instruktionsboken. Premiär fredag 4 juni på Discovery+.